Trelleborg, Patrik Winkvist och Marcus Pode, välkomna hit. Tackar. Tack. Grattis Marcus. Tack. 31 år idag alltså. Ja. Tiden går. Det är det. Mycket MFF, inte bara här utan i Trelleborg kan man säga. Är det medvetet eller är det samarbete med MFF som gör att ni är så många i klubben, står i Sydsvenskan om det idag? Det är ett bra reportage, det är talande för hur situationen ser ut. Det är Sveriges bästa och mest anrika fotbollsförening, sprider massa spelare. Ni har ju till och med tagit in dem i den verksamheten också, så att, det verkar vara positivt. För er del då, vad tycker du i år jämfört med när ni var nykomling i fjol? Känns det? Känns stabilt, känns bra. Vi bygger föreningen sakta men säkert och lägger grundpelare och så här, och sen så försöker vi ta nästa steg. Så att vi njuter av vår situation och varje träning och varje match. Ni ville vara trea i Skåne i fjol. Nu kan ni till och med ta er förbi HIF. Drömmer ni om det redan i år? Ja. Är det möjligt? Ja, vi får se hur de presterar. Det är inte så intressant för oss mer än i omgång ett och sen längre fram när de ska till många fallen. Sen är det vårt jobb att göra över 30 omgångar, så får vi se vad de gör. För några år sedan så var Trelleborg, jag kan säga, nia i distriktet Skåne-Blekinge. Nu ligger vi bra till för att konkurrera om andra platser. Ja, det är väldigt häftigt, för det är ungefär som förra året pratade vi, och då så var det just den här känslan att ni har byggt en väldigt bra grund, och det känns som att det fortsätter och var stabilt. Har du den känslan också, Marcus? Ja, det tycker jag. Det är väldigt stor skillnad sen jag var för ett antal år sedan. Och det är faktiskt den frågan här. Är det stor skillnad som du var där? Ja. 09-11 var du i TF förra gången. Ja, det stämmer. Nej, men det tycker jag. Det är en stor skillnad. Man säger att man har blivit smartare på alla plan. Både fotbollsmässigt och alla som jobbar uppe på kontoret. Så det tycker jag man märkt. Och klubben är på uppgång igen, och det har de visat de senaste åren. Ja, för det var ju en rätt häftig, eller mäktig smäll när man stod på upptaktsträffen med Alf Westerberg som tränare. 56% tippade att man skulle gå upp, och så ramlade man rakt igenom istället Superettan. Då fick man sig en ödmjuk käftsmälla, och sen har man lärt sig mycket, antar jag då. Ja, man lär sig mycket i motgång i livet också. Trelleborg har varit där, det är fler som har varit där, och det gäller att hantera den situationen. Det tycker jag att man har gjort på rätt sätt där, och stor lov till det gänget där med Kronvall och de i spetsen som har rest klubben på rätt sätt. Va. De har rivit det som var trasigt och byggt upp nytt och pekat åt rätt håll för Trelleborgs FF. Så det är mycket positivt kring vår förening. Och mycket gamla spelare som är kvar, som håller sig kvar, som vill spela och vill verka i föreningen. Det är Marcus till exempel. Vi rekryterar spelare som verkligen vill spela för Trelleborgs FF. Och då blir det rätt så mycket lokal anknytning, vilket vi också står för. Och ibland måste man gå lite längre och söka spelare. Men för oss är det viktigt att ha spelare som gärna är där en längre tid. Vi är kanske motsatsen till många andra när det gäller lite populism och sådär trendigt. Och sådär, och
bygger lite grann mer på långsiktighet när det gäller tryggheten för vår förening på det sättet. Och spelarna ska naturligtvis kunna ta steget vidare, men de ska vara här och nu och spela för föreningen och prestera för laget med grabbarna här, som Marcus och gänget. Du jobbar 50% va? I Trelleborgs kommun. Magnus Andersson också. Magnus också. Vad gör ni där? Jag jobbar som rekryterare. Så jag är ute och träffar företag och försöker få dem att anställa arbetslösa i Trelleborg. Det är också bra egentligen att lära känna blivande sponsorer. Det är det, så det blir nog att möta med Hasse Mattsson också. Just det, Hasse Mattsson också i klubben. Är det med FFA till? Nej, det är med FFA, ja. Målvaktsfrågan, Patrik. Har vi två ytterligheter. Unga talanger, Marco Johansson från MFF som på lån, och sen en smal med för lite muskler och en stor, lite för stor med jävligt mycket muskler. Fredrik Persson då. Ja, Fredrik och Marco som är i olika änden av fotbollskarriären, men fortfarande väldigt. Fritz är väldigt duktig målvakt. Marco kommer att bli en väldigt duktig målvakt. Men jag har sagt till båda att de håller just nu på att göra allt för att den andra ska stå. Okej. Okay. Så får man tolka det hur man vill. Men de har saker och ting de måste göra för att förbättra sin situation. De kan alltid förändra den. Men Fritz höll 11 nollor på 23 matcher i fjol innan vi på slutet gav bort lite för mycket. Och Marco har all framtid som målvakt om man lyssnar på rätt folk och tar till sig av de små bitarna som vi då, som inte sysslar med målvaktsbiten, försöker ge honom. Så att det är två bra målvakter att välja mellan. Och ingen som är uttalad ännu då, de har hjälpt varandra till det. Men ingen har hjälpt varandra till att det blir ett konkurrens ända in i premiären. Vi använde Skåne som referens då när vi kikade lite grann på förväntningarna på er den här säsongen. Sista mentometerfrågan innan lunch. Kommer ni bli bästa Skånelag i Superettan? Och då är A, ja visst, Helsingborg är ju på dekis. B, nej, Helsingborg är klart bättre. Eller C, inte en chans. För det vore riskerar faktiskt nedflyttning i år. Ganska jämnt faktiskt. Lite överraskande kanske att Helleborg får så mycket stöd kontra HIF i tipset. Ja, men jag tror faktiskt att de är på dekis, det kan jag inte riktigt hålla med, men därmed att de är två lag som kanske kommer att blanda sig med i toppen. Man vet aldrig. Nej. Det är ju såklart en kamp mellan oss och HIF i en serie, men samtidigt som mår distriktet Skåne bra av att ha lagen där eller till och med högre upp då, sådana ambitioner. Vi såg gärna att HF hade varit kvar i Allsvenskan faktiskt. Sen kan vi ju dra nytta av populära kring Superettan att de är där, men vi hade gärna sett att de hade fått vara kvar och kämpa, och det hade varit bra för fotbollen i söder. Ja, men nu är de här och nu är det premiär med dem. Ja, det är ett gynnsamt läge för oss såklart, och det är bra att få möta dem på bortaplan i premiären som det är hemma hos oss. Så att det ska bli en jättespännande match. Jag tror det är ett bra sätt att dra igång Superettan med en sån match för alla inblandade. Bode, du har haft lite skador i karriären, men förra året var det riktigt het och stark kroppen. Hur är det i år? Det känns bra tycker jag. Det har inte varit några större skador på ett tag. Så om man är frisk så ska det nu gå bra. Du är med på skytteliga kanske till och med. Ja, vi får se. Ravis tyckte jag skulle satsa på mig själv, så vi får se om han går med på det. Ravis Lavan, han har gått ner och börjat spela mittfältare, så han vet ju det. Ja, nej, jag har varit på kanten om de blivit placerade, så det blir lite svårare kanske. Vi får se. Du får bli assistkund till Kamara då, Jönsson. Ska vi kunna lösa. Ska vi ta lunch?
Ja, om en liten stund gör vi det. Vi tackar först Marcus och Patrik. Tack.